Tack. Då är det dags för ett bolag som heter Ivisys. Ett bolag som ännu inte har haft sin första dag för handel, men som snart kommer att ha det. Och Jakob Kessie kommer att kunna berätta mer om framtida planer. Jag vet att här sitter en hel del ägare som har tecknat i den nyss avslutade emissionen. Men låt Jakob berätta mer om framtiden. Varsågod, Jakob Kessie. Det var en lång väg ner. God dag och tack för att ni sitter kvar och lyssnar lite på mig. Jag heter som sagt Jakob Kessie och jag representerar ett bolag som heter Ivisys. Och Ivisys har precis avslutat sin listningsemission på vi gick ut och tog in 12,2 miljoner och av dem fanns det 4,5 som inte var förtecknade eller var tecknade av tekniska åtagare. Vi fick väldigt, väldigt bra respons. Vi har fått 435 aktieägare som ville eller människor som ville bli aktieägare i bolaget och de ville tillsammans köpa för 13,7 miljoner kronor på de 4,5 som var tillgängliga. Det tackar vi väldigt mycket för. Om någon av er som sitter här i salen och tecknat så ska ni få ett speciellt tack för det. Jag ska berätta för er vad det här bolaget som snart kommer att listas, vad det gör och vad det är som är planen för det här bolagets utveckling framåt. Men först ska jag visa en liten film. För det är så här att kvalitetssäkring, som är det vi håller på med till industrin, kan vara ganska avlägsen vetskap. Och när jag säger att vi kvalitetssäkrar produktionen i tillverkningsindustrin med kameror, så hör man vad jag säger, men det kan vara lite svårt liksom att se det för sig. Det ska jag försöka att få er till att få bli helt familjära med. Så har ni kunder som antingen är det konsumenter eller också det business to business. Är det konsumenter så vet vi ju allihopa som konsumenter att så fort att någonting inte håller den kvalitetskraven som vi ställer så går vi ner och byter det. Och den känslan börjar också infinna sig i så kallad business to business. Det vill säga att kunderna ställa krav på sina underleverantörer om att leverera noll fel. De vill inte ha en ingångskontroll i sin produktion men vill lägga ansvaret till sina leverantörer på ingångskontroll. Ingångskontroll kan man, eller man kan säga, all kontroll i slutändan av en produktion kräver idag manuell kontroll. För det finns inga system som hanterar den verkligheten som tillverkningsindustrin står med idag. Om vi tänker oss vision-system som klassisk så kan vi föreställa oss för exempelvis ett bryggeri. Och flaskorna kör förbi på bandet, de hålls fast med två metallbitar. Och så kollar man om kapsylen där, om flaskan är ren eller om labeln är där. Det funkar väldigt bra när man kör
10 miljoner flaskor. Men om man skulle sätta in en, börja fylla öl på en syltburk istället och ställa in den, då skulle man bygga om hela sin automatiserade vision control i den specifika, i den specifika sammanhängen. Och det är det vi kallar customiserat. Det vill säga att de systemen som finns ute idag inom vision är anpassade, kundanpassade specifikt till de ändamålen var de ska användas. Den flexibiliteten som behövs idag kan alltså inte tillfredsställas av existerande system. Där är det vi kommer in. Vi har ett system som på väldigt enkelt sätt kan tas princip direkt ner från hyllan, ställas in i en vilken som helst verksamhet som tillverkar någonting, och så kan de som jobbar där själv ställa in den till att kontrollera batcher på ner till 1000 styck, 500 styck, 5000 styck. En verklighet som inte har funnits förrän idag med sådana system som vi har. En annan sak med det är att vi behöver inte customisera. Kunderna kan köpa det här direkt från hyllan och sätta in i sin produktion. Och det gör att vi kan sälja det här via distributörer som inte nödvändigtvis behöver ha kompetens inom vision. Idag installeras vision ofta på det sättet att ute i verksamheterna, där upptäcker man att man har ett problem, man har en kvalitetskontroll som man måste automatisera. Så går man till en integrator som så köper från våra leverantörer eller från våra konkurrenter, köper komponenterna och sätter ihop en lösning. Det behöver inte vi. Vi behöver inte ha integratorer. Vi kan sälja det här via folk som exempelvis säljer transportband till industrin. Vi kan sälja det via någon som redan har relationen till kunderna men inte har vision-kompetens in-house. Det vill säga kanalen blir väldigt lätt att utbreda och få ut. Det vi har, det är så nytt att vi har kunnat patentera det. Vi har kunnat få patenten redan i Danmark och har nu sökt det globalt i hela världen. De områden vi har sökt är Europa, USA, Kanada, Kina, Japan och Indien. Och de som vet något om patenter vet att oftast i en sån patentsituation så får man fråga fram och tillbaka. Man söker patenter så får man svar tillbaka. Ni ligger lite nära det här patentet. Vill ni skriva om lite här så kan ni få patenter. Vi har precis fått det ena av våra två patenter har vi fått i USA. Och vi fick inte en enda fråga tillbaka. Vi fick bara patentet. Och det betyder att de patenterna vi har en oerhört hög nyhetsvärde och ligger väldigt långt ifrån andra existerande patenter inom detta område. Så vi har alltså väldigt starkt patentskydd på det vi håller på med. En annan sak är att lönsamheten i det vi gör är väsentligt högre än lönsamheten i andra liknande vision-installationer. För det som ni kan se på skärmen här bakom mig, det är att vad vi kan leverera en lösning som redan är klar. Det vill säga att allt det som vår kollega i branschen som integrerar olika komponenter, de måste lägga på att customisera, kundanpassa lösningarna, engineering och customization, det har inte vi. Det vill säga vi kan tjäna mycket och erbjuda produkter till en lägre pris än vad en konkurrent kan. Vi har också en lång till inkom i kraft av att vi har servicekontrakter. Har du en kvalitetssäkring, en automatisk kvalitetssäkring i din fabrik, så får den inte stoppa. Om du kör dygnet om i alla veckans 7 dagar, så om något går sönder så ska det komma någon och fixa det med detsamma. Det vill säga, de här installationerna säljer vi med servicekontrakter. Vi säljer dem med licensavtal och vi säljer dem med backup i form av komponenter etc. Det vill säga vi har en fortgående relation till våra kunder så vi kontinuerligt kan växa med våra kunder. Vi fortsätter att få efterförsäljning på de initiala installationer vi har gjort. Vi är inte de första som gör vision. Och vision har funnits sedan i början på 80-talet. Och där var det ganska enkla grejer. Om man tittade på barcodes och labels och så vidare.
Och det finns ju givetvis några där ute som har jobbat med det här ganska länge, har utvecklat sig. Men som jag sa, vi kommer in i Vision på ett helt annat sätt. Därför har vi kunnat patentera vår lösning. Vi ser alltså på bilderna på ett annat sätt än man historiskt sett har gjort. Och därför har vi möjlighet för att få det patenterat. Och vi har möjlighet för att lösa uppdragen på ett mycket enklare sätt. Igen, hvis vi går tillbaka till det här med bryggeriet. Vi behöver inte ha flaskan stående rakt framför oss. Den kan komma lite här och var. Den kan vara lite längre borta, lite närmare till. Den kan ha lite olika ljusförhållanden. Och vi kan fortfarande göra kontrollen. Och vi kontrollerar inte en sak i taket. Vi kontrollerar inte om kapseln är där, om flaskan är ren. Vi kan kontrollera allting på en och samma gång. Vi kan göra massor av komplexa kontroller på en och samma gång. Det är det som är annorlunda vid vårt. Så har vi omvandlat en del av vår överskott i vår process till enkelhet. Vi ska se senare en liten film om hur enkelt det är att ställa in. Att även folk som inte har någon vision-erfarenhet ute i fabrikerna kan ställa in det här på ganska, ganska få minuter. Varför är vi i den här marknaden? Jo, för att det är en fantastisk, starkt växande marknad. Det är ju klart automation. Det är ett buzzword. Vi ser ju att alla vill flytta tillbaka sina tillverkningar från Asien eller från Östeuropa och försöka göra det genom automation. EU har lagt massor av miljarder euro på den 2020-plan om att automatisera europeisk industri. Så automatisering, det är verkligen något som driver utvecklingen. Men automatisering måste vara flexibel. Automatisering kan inte vara den gammaldags automatisering hvor Ericsson byggde en hel fabrik upp i Kumla till att göra en telefon som sen inte sålde. Du måste ha en automatisering som är flexibel och som kan användas till väldigt många produkter. Och där passar vårt väldigt bra in. Globala marknaden för det som kallas Machine Vision, som är vår marknad, är på 4,7 miljarder dollar och växer 9% om året aggregerat. Om vi bara tittar på våra europeiska kollegor så växer de, förväntar de att växa med 13% och de omsätter för över 1 miljard euro. Och det gör de med väldigt hög profitgrad. Vi har i våran produkt har vi en marginal på ungefär 70%. Medan att de här komponentleverantörerna som jag vågar kalla dem, som levererar kameror eller mjukvara eller lampor, de ligger, till trots för att de levererar saker som efterföljande ska customisera, så ligger de på 27% i profit efter 30 års existens. Och det betyder ju också att ett företag som Cognex exempelvis, som är världens största, som omsätter för 350 miljoner dollar, de handlas idag på en PE på 46. Vi är ett gammalt bolag som IVCs betraktat. Men vi har funnit tanken om det vi håller på med nu har funnits sedan 2010. Så vi har alltså jobbat ganska länge på det här. Det är ingenting som har kommit. Vi har lagt ner 7 miljoner svenska kronor på att utveckla med algoritmerna, patentera algoritmerna, söka patenterna globalt, utveckla en färdig produkt, ha en färdig produkt och gå rakt ut till marknaden med. Det har vi gjort för 7 miljoner svenska kronor. Och det har alltså börjat i 2010, hänöver perioden förra året hvor vi utvecklade färdig produkten med hjälp av pengar från Danmarks Tekniska Universitet och Seed Capital. Och nu är vi så där hvor vi ska ut och sälja, skapa partnerskaper, skapa kanaler ut och skapa värde i bolaget till våra aktieägare. Så pengarna vi fick in, de 12,2 miljoner, de ska läggas på sälj, de ska läggas på partnerskapsutveckling och de ska läggas också väldigt mycket på marknadsföring allmänt. För många av våra potentiella kunder, vi fokuserar i första omgång på bilindustrins underleverantörer. Och många av dem vet inte ens om att det finns en lösning som så enkelt kan hjälpa dem med kvalitetskontroll vid hjälp av Vision. Av 60 underleverantörer till bilindustrin som vi har pratat med är det 2 som använder Vision idag. Så om inte vi kommer ut och knackar dörr så får de inte reda på det här.
Men det är klart, ju mer vi knackar dörr, ju fler av dem som får reda på det, så sprider sig vetskapen om att det här finns. Och då kommer vi att stå där med lösningen till dem. Vem är vi? Jo, jag själv har en bakgrund inom industrin. Jag har byggt upp ett bolag i Arlöv som heter Frontpack. Och jag har levererat förpackningar till bland annat Ericsson och Absolut Vodka etc. Och på det sättet har jag själv känt av de här, hur kraven från kunderna har skulle lösas av mig som underleverantör. Och också sett hur mina kollegor eller mina kunder har hanterat de utmaningar de har haft med kvalitetskontroll i sina processer. Så det vill säga, jag har en bra kunskap om marknaden. Jag har en bra kunskap om kundernas behov. Bakom mig och tillsammans med mig har vi Muazzam Chahiber, som är bolagets tekniska hjärna och som har utvecklat patenterna som det hela baseras på. Han har sin bakgrund från bildbehandling och är pappa till displayen på Nokias 3210-telefon, världens mest sålda telefon. Så han har en väldigt djup kunskap omkring det med att bearbeta bilder och ta ut den informationen i bilder som vi behöver. Med oss har vi ett board, en styrelse som är väldigt professionell. Vi har en Lars Holmqvist som är härifrån Skåne som har en bakgrund inom fordonskomponentgruppen, har varit vd för fordonskomponentgruppen, har varit vd för något som heter Klepa nere i Europa, som har hanterat alla underleverantörers intressen i Bryssel. Och det, där pratar vi om Bosch, där pratar vi om Autoliv, där pratar vi om Siemens. Alla de här har han representerat i 7 år nere i Bryssel. Och han sitter här och ska vara min nyckel till de här kunderna. Stora internationella underleverantörer till fordonsindustrin. Det finns 3000 av dem i Europa. Så i första hand så har vi massor med kundämnen vi vill gå på. Vi har Thomas Juhl som har jobbat här i Lund för Alfa Laval i många år. Är internationell ansvarig för försäljningen av produkter till kärnkraftsindustrin. Och är väldigt kunnig på det att bygga upp kanaler, distributörer, partners och få ut produkter hela vägen och samtidigt motivera dessa partners. Till slut var en ordförande som är advokat och som kommer från Danmarks motsvarighet till Vinge, en av partnerna i Kromann Reumert i Köpenhamn, och har också tidigare suttit i styrelsen för något som heter Milestone Systems, som är värd att nämna. För Milestone Systems köptes av Canon för ungefär ett år sedan med honom i styrelsen. Och det är de som levererar en del av mjukvaran till Axis. Och det vill säga att han har en väldigt bra förståelse för vad större aktörer i den här branschen skulle vilja titta efter hos bolag som vårat, om man ville gå den vägen. Jag ska visa en liten film om enkelheten i produkten så ni får en känsla för det jag pratar om. Det här är den sidan. Vi måste ha igång filmen. Där nere, ja, precis. Det är det som man ser när man startar upp sin process med att skapa en ny kvalitetskontrollsuppdrag. Här har man möjlighet för, som ni såg på filmen förut, att titta antingen på ett produkt som en ganska enkel produkt uppifrån, eller man kan titta på det i tredimensionellt som vi såg på filmen, hvor man har 4 kameror runt omkring, ett för ovan och ett för nedan. Men hvis vi tar ett enkelt uppdrag här för att visa enkelheten i det, så tar vi det ena kamera istället för 6 och tittar bara uppifrån. Och man sätter in kameran en enda gång ute i produktionen, antingen på linan eller man kan ha det i en station som vi har satt upp vissa ställen, var man kan göra en ingångskontroll eller man kan göra en slutkontroll av samlade produkter. En gång sätter man den upp, justerar in kameran och får det till att fungera. Det här är ett bra exempel. Det är en liten del som ingår i en XC90
i karossen på en Volvo-bil. Och man kan säga, varför ska det kvalitetskontrolleras? Jo, för det är så att hvis det fattas någonting i det här tillfället, hvis de två muttrarna som ska vara där inte är där, så kan Volvo inte sätta ihop den bilen som de hade tänkt sig. Och de får ju bara leverera precis det antal komponenter som de behöver för dagens produktion. Och det skapar ju väldigt stora krav på sådana väldigt enkla produkter. Och det är en typisk kundämne för oss ute i fordonsindustrin. Massor av sådana underleverantörer som har några fruktansvärda krav på sig. Sådana kvalitetsmanualer som är tjocka, som telefonböcker. Och så gör de någonting som är relativt enkelt. De kan alltså på ett enkelt sätt sätta in en kvalitetskontroll med ett kamera och kontrollera, som i det här fallet, nu vet jag inte hur bra ljuset är här, men i det här fallet så ska man kontrollera, det finns två muttrar på den här biten så den kan kopplas ihop. Jag ska ta ett annat exempel omkring det här. Det är den här anläggningen som vi beskriver här, som står här. Den kostar ungefär 30 000 euro. Och hvis man stannar produktionen av bilar på Torslanda linan, så kostar det 1 miljon kronor per timme den står stilla. Så det är inget särskilt svårt att avskriva eller få tillbaka den investering det är att köpa en sån här anläggning. För även om det är ganska enkla prylar, så är det väldigt, väldigt dyrt att fela på det. Och det är ganska enkelt att göra fel. För ju kortare serier man producerar ut i industrin, ju mer manuellt eller halvautomatiskt producerar man. För ska man göra många produktbyten under en dag, så går det inte att man har en fullautomatisk maskin till att göra det. Så vill det väldigt många moment vara manuellt avhängiga. Och där uppstår många fel som vi så i slutändan kan fånga upp med vår kvalitetssystem. Nu är vi egentligen färdiga med uppställningen. Så lätt var det, så fort gick det. Och så kan man köra den. Och man kan skriva ut en rapport till kunden som säkerställer att det inte är bara min underskrift på att jag har gjort en kontroll. Men det finns en maskin som gör kontrollen för oss. Dessutom så sparar vi alla bilder som kunden vill ha, så att man kan göra en viss läring och bli bättre på att producera det man nu producerar. Jag ska visa den sista lilla film innan vi slutar. Och det är från en av våra kunder. De som gör den här biten till XC90. Och nej, det var helt nere. Se om jag kan få tillbaka. Jag ska sätta igång den här filmen. Men det jag kan säga kort om det är att jag vet inte om det är upptryckt där bakom. Ja, vi hoppar filmen. Det finns i princip ingen tillverkningsindustri
som inte kan använda den här typen av kvalitetskontroll. Så vad är det vi erbjuder? Jo, vi är ett företag som erbjuder en färdig lösning till väldigt, väldigt stor marknad. Vi har säkert oss genom patenter. Det är väldigt, väldigt hög marginal på. Vi förväntar oss redan nästa år att kunna visa svarta siffror. Och vi har en produkt som skiljer sig från existerande produkter i kraft av att man bara kan ta ner den från hyllan och sätta rakt in på produktionslinjen. Vi har genomfört vår listningsemission och kommer att handlas på First North från och med den 13 april. Tack för det. Jag tar jättegärna emot frågor. Tack för det, Jakob. Tack. Ja, som ni hörde Jakob sa så har de inte börjat handla på First North ännu, men det kommer snart. Varsågod, första frågan. Hej och tack för en bra presentation. Det verkar som ni fokuserar på frånvaro eller inte av vissa detaljer på komponenterna. Men har ni så pass noggrannhet att ni kan jämföra med CAD-modellen ner på submillimeternivå så att ni får den kontrollen också? Jag är jätteglad för att du frågade det, för det är en sak som är mer teknisk karaktär som jag inte går in på här. Men det vi erbjuder, det som heter verification. Nämligen man kollar om allting är där, om man har en komponent med flera delar. Exempelvis en mobiltelefon med x antal grejer in och det. Så kan man kolla det. Så har vi något som heter flaw detection som är utfel. Om man får en skrapa eller om man får någon skada på en produkt. En mjölkkartong som blir vikt fel i linan. Eller toleransmätning. Och där är det du kommer in mest på. Vad vi mäter simpelthen avståndet mellan punkter eller cirklar eller diameter på saker och ting. Och noggrannheten handlar om hardware, det vill säga det handlar om hur många pixlar de kamerorna som vi tittar med har och hur fin noggrannhet vi kan uppnå med det. Som ett exempel så har jag en av världens största aluminiumsgjuterier nere i Polen. Kör in en betalande kund idag och kör in våra produkter till att kontrollera hål i gjutmaterialet. Och då har de ett krav från sin kund på att hålen inte får vara över 0,2 mm. Det kan du inte se med blotta ögat. Det är omöjligt. Det vill säga, de sitter där med förstoringsglas och kollar igenom. Och de ser inte allt, för de är bara människor. Och det tar dem över 2 minuter bara att kolla en sida. Det gör vi på 2 sekunder. Var det svar nog? Tack. Det här var mycket intressant tycker jag. Du sa en sak som fick mig att haja till. Du använde ordet sälja. Ja. Och det finns ju en god regel att man ska aldrig sälja hönan som värper guldägget. Jag har fattat det så här att det här systemet som ni har är oerhört flexibelt. Det går att flytta ifrån en flaskfabrik till en Volvo-underleverantör till en aluminiumtillverkare. Och sen säljer ni grejerna. Jag skulle säga, ni ska, som jag ser det, man ska hyra ut det. Då äger ni grejerna och när underleverantören till Volvo blir av med sitt kontrakt och går i konkurs så hämtar ni era grejer. Och inte en faktura som inte blir betald. Tack. Frågan lyder, varför säljer man produkten och varför hyr man inte ut den eller på ett annat sätt håller kvar ägarskapet av produkten fast den står och gör sitt jobb ute i produktionen någonstans? Väldigt intressant fråga. Vi har gått igenom den här väldigt många gånger. Vad är det bästa sättet att paketera den här produkten på? Ska den hyras? Ska det vara pay-per-view? Ska det vara det ena eller det andra? Och vi är som ett startup har vi varit väldigt flexibla i huvudet i förhållande till hur vi kunde föreställa oss att sälja det här eller hur ute. Men det är flera saker som är intressant i den här sammanhanget. Och det är att den installation som står där ute, som jag levererar idag,
den ser inte likadan ut idag som den gör nästa år. Jag kan ha fått förbättrat delar av den. Och jag kan få, så hvis jag tar tillbaka någon om 3 år, då kan inte jag sätta ut den igen någon annanstans. Då kan jag bara lägga den på soppen. Så det är mer intressant för mig att sälja den till någon som sen kan skriva av på en investering. Och så har de bredvid det, så har de en servicekontrakt och en licensavtal. Och så kan man säga, men, för det är också en annan fråga. Hur länge håller den här? Den håller i princip evigt. För går kameran sönder så får du en ny kamera. Eller du köper en ny kamera. Går linsen sönder så köper du en lins. Datorn, ny dator. Så komponenterna kanske byts ut över tid. Men du har alltid kvar din installation. Var det svar nog? Det var anledningen till att vi inte hyr ut men säljer. Okej. Okay. Rekommendationen var... Jag ska ha med dig. Det är ingenting som är gjutet i sten. Tack för det. Har vi någon ytterligare fråga här från publiken? Ja. Ett ögonblick så ska du få en mikrofon. Jag frågar så här. Kan du använda systemet till robotbetjäning och maskinbetjäning? Vi kan med den frågan lyder. Kan man använda det här som machine guidance? Alltså det vill säga var man hjälper robotar att hitta saker och flytta dem och göra saker med dem. Svar ja. Den här det patenterade algoritmen är egentligen något som baseras på object recognition and tracking. Vi har patenterat en algoritm som kan förflytta, kan kolla någonting, följa det, men det förflyttar sig i Mach 4 i hastighet i real time. Vi kan titta, vi kan med en dedikerad ASIC-chip kan vi processera 350 megapixlar per clock cycle, motsvarande detsamma som processorn kan. Det betyder att vi kan i princip följa allting väldigt, väldigt snabbt. Vi har redan varit i kontakt med ABB för länge sedan, som gärna vill ha ögon på sina robotar. Och visst kan vi det. Men just nu så fokuserar vi på att göra kvalitetskontroll till industrin. Det vill säga kvalitetskontrollera med vision på produkter. Vi kan göra missilförsvar. Vi kan göra medicinska lösningar till strålbehandling. Vi kan göra machine guidance. Vi kan göra allt möjligt med den här algoritmen. Men just nu ska vi tjäna pengarna på att göra kvalitetskontroll. Tack för det svaret, Jakob. Vi har en ny fråga där uppifrån. Varsågod. Ja. Jag har en följdfråga. Det är första frågan. Hur små måttfel kan man upptäcka? Kan du väl repetera frågan och prata in i mikrofonen? Hur små måttfel kan man upptäcka? Frågan gäller vilken noggrannhet kan vi ha i vår mätning och i vår kontroll? Exakt. Och det är egentligen legio. Vi kan komma ner på 100 millimeter eller 1000 millimeter. Det handlar om vilken... Vi kan titta igenom i mikroskop. Vi kan titta genom mikroskopet och förstå. Vi hade en kund som kom till oss, en inder som gör tandimplantat. Och där ska han kvalitetskontrollera varenda tandimplantat. Så han hade ett jätteproblem. Han hade massor med efterfrågan. Och han hade 70 damer, jag vet inte varför det är damer, men han hade 70 damer som satt där och kontrollerade de här tandimplantaten. Och han kunde liksom se för sig att skulle han öka produktionen med 100% så skulle han ha 140 damer. Och det var inte detsamma som han hade 100% kvalitet. Så jag vet inte om det var svårt, men det handlar om att sätta in rätt objektiv och rätt kamera. Tack för svaret, Jakob. Har vi en sista avslutande fråga? Ja, varsågod igen. Du gjorde mig lite orolig när du sa en custom ASIC, för det är långa ledtider och dyra projekt. Jag fick bilden av att ni använde bildbehandlingsprocessorer från hyllan. Kan du berätta om ni har en custom ASIC som i sådana fall, och när tänker ni vidareutveckla den? Eller köper ni bildprocessorerna från hyllan?
När jag pratade om min ASIC så pratade jag om vad en algoritm är och hur man kan använda den i hardware. Den är ju förberedd för VHDL, vad en algoritm. Idag så använder vi den på ett dedikerat grafikkort och kör den som en standardkomponenter till att processera data med. För vi behöver inte 350 megapixel med det vi gör idag. Tack Jakob. Då ber vi att få tacka Jakob och så tycker jag att ni ska följa bolaget och dess första dag på handel på First North. Tack så mycket Jakob. Tack för att du lyssnade. Tusen tack.